Tjena allihopa, välkommen tillbaka till en ny badarvideo för 2022, äntligen. Och denna gången har jag med mig Stav. Ja, äntligen, hur känner du att vara i vattnet? Jo, det känns härligt. Härligt faktiskt. Ja, första gången för i år. Ja, det finns några som åker båt. Vad är det? Mm. Ja. Åker så här bakom. Ja. Wow, vatten. Och sandglasses. Och du har din solhatt och solglasögon. Yes. Det är typ 30 grader. Ja, typ 30 plus. Ja, snart. Jag ska doppa mig efter den här videon. Ja. Yes, måste jag göra det? Ja, det ska vi också göra. Ja, det kan vi göra. Det är solsken, så det är svårt att se. Ja. Ja. Ja, perfekt. Du gjorde ju bara den videon perfekt. Timing. Yes. Vi är på sjönsalen. Ja, det är lite mer folk, ja. Vi var mot här förra året. Nej. Nej, det gjorde vi inte. Vi gjorde en nockovideo. Här kommer de tillbaka. Och okay, Mås. Mm. Yes. Där, vad tycker Mås om det här? Är det trevligt? Det är väldigt trevligt. Ja, det är precis det jag tänkte på. Stenar. Mm. Ja. Nu kommer de tillbaks. Jag kan visa er. Ute och åt sådana... Fint. Ett båt. Ja, precis. Ja. Nice. Jag känner mot sommarvädret. Känns det skönt? Ja. Ja, fan. Fin bild alltså. Ja, det är vatten. Trevligt. Och solsken. Yes. Ja, men då får tacka för de som har tittat på årets första badevideo. Säger vi gilla. Prenumerera. Sätt på notisklockan. Och gilla. Så ses vi i nästa video. Glad sommar. Hej då. Hej.